bestämde sig för några år sedan att byta från produkt till att förse kunder med vad de egentligen behöver. Och det är ju faktiskt att deras maskiner roterar. Sen om vi förser dem med en produkt som gör det, eller om vi förser dem med kunskapen, med monitoreringen, med slutsatserna som gör att den där maskinen snurrar. Det är ju faktiskt utkomsten de är intresserade av, inte vad vi gör. Så för oss ledde det till att vi fick byta tankemodell och affärsmodell också. Vi tror väl inte att omställningen kommer att bli 100% det ena eller 100% det andra. För det kommer nog alltid finnas kunder som vill köpa en, man säger, kullager i en låda, produkten. Men att köra båda två fungerar faktiskt alldeles utmärkt. Därför att det här med att maskinerna ska fungera, det är någonting som när man gör det så lär man sig saker om produkten och hur den ska designas också. Så produkterna blir bättre av att lära sig hur man gör pålitlig rotation. Affärsmodellsutveckling är också något man gör agilt. Det är inget man sitter på huvudkontoret och tänker ut och så går man och säger så här ska det vara. Utan man gör den, man skapar affärsmodellen ihop med kunden. Det vi tar betalt för är att kundens maskin går. Och det är det enklaste sättet att säga det. Men sen, vad betyder det att kundens maskin går? Ja, det kan ju vara att man kan producera mer, att man kan ha färre antal stopp, att man kan hoppa över ett underhållsstopp, att man använder mindre energi när man producerar, mindre vatten kanske, mindre smörjolja. Det där är saker man kommer överens om med varje kund. Så det vi säljer är egentligen att det vi har lovat kunden ska bli verklighet. De största utmaningarna är att tittar vi på det i verkligheten så är ju våra assets, det vi äger, det är ju i maskiner som tillverkar såna där. Så att där ligger våra tillgångar och det betyder att där ligger våra kostnader, där är våra största andel anställda också. Och att ha det, Så vi kan inte bara stänga av det, det går inte. Utan vi måste fortsätta där och bli mer konkurrenskraftiga och göra ännu bättre produkter som matar den andra affärsmodellen, framtidens affärsmodell. Som ju också är den hållbara affärsmodellen. Så att vår stora utmaning är att hålla det gamla vid liv och hålla det modernt samtidigt som vi byter fot och går mot det nya. Jag ser att Sverige har en riktig möjlighet nu att använda AI och använda våra digitala kompetenser och vårt entreprenörskap om vi lägger ihop våra resurser. Vi är ett litet land, vi är 10 miljoner invånare, men vi har så otroligt mycket. Vi måste lägga ihop det här och använda vår AI på någonting som finns redan idag. Det kan vara självkörande bilar, det kan vara grönt stål, järnsvamp kanske. Jag vet inte, men vi har områden. Så istället för att konkurrera med varann så måste vi slå oss ihop och göra det här tillsammans.